Hej och välkommen till månadens kosttips. Varje månad så delar vi med oss av hälsosamma tips för dig som är 65 plus. Det kan vara allt från goda och hälsosamma recept till vad som är extra bra att tänka på när man blir senior. Vi hoppas på att kunna sprida kunskap, inspiration och matglädje. Idag tänker jag dela med mig av 5 kosttips. Det första tipset är: gör en smoothie till mellanmål. Bra sätt att få i sig frukt och grönsaker, och genom frukt och grönt får vi i oss rikligt med vitaminer och mineraler som vi behöver för att orka och må bra i vardagen. Tips nummer 2. Också det, ett mellanmål. Jag vill förespråka att lägga någon typ av fiskpålägg på smörgåsen. Det kan vara fisk som ansjovisk, sill, möjligtvis makrill, tonfisk eller kanske ett ägg med kaviar på. Perfekt mellanmål som ger bra fetter, mineraler, vitaminer. Tips nummer 3. Är det så att du känner att du inte orkar riktigt på under dagen och du känner att du behöver få i dig mer energi, lägg gärna till en liten skvätt grädde eller lite olja till lunch och middag för att få upp energinivån i just det huvudmålet. Tips nummer 4. Ät nötter och frön. Fullproppade med mineraler och vitaminer och fetter. Sista tipset. Undvik att äta för mycket salt. Dock så vill jag ändå att ni ska ha med er. Är det så att er aptit kanske inte är den bästa, så ska man eller kan man äta något visst salt livsmedel innan huvudmålen. Såsom lunch och middag. För det kan göra att aptiten blir bättre om man äter mer mat under huvudmålet. Det var mina 5 tips för idag. Ha det så bra. Hej då!